excuses. It's do or die. Sitter där i fåtöljerna och bara gas. Det är det som är så jävla nice. Men det blir lite armar idag. Det ska ni få se. Ska även komma en till king sen. Så ska vi köra en challenge. Men det får ni se snart. Alltså jag vet inte varför, men jag tycker det ser så kul ut nu. Ja. Det drar isär benen på mig. Ja, precis. Behöver lite PVO. Sådär. Fuglom såklart från Eton Store. Yeah. Sådär. Jag bara tar för dig. Två skopor i Martin. Är det det? Det är en jävla boll. Ja. Är det dubbelskopa eller? Ja. Det är klart, ska jag dubbelskopa. Big pump. Big pump. Macka får vara lill pump då. Ja, precis. Lill pump. Vi skål på det. Så gammal. Trevlig älg. Trevlig älg, Sirius älg. Ja, nu är fan redo alltså. Här har vi Macken i YouTube-kanalen. Tjena. Tjena. Taggad eller? Trevligt att äntligen få komma hit. Ja, verkligen. Fan, vad har du för PVO då? Eller har du tagit månads? Såklart Adrian. Ja, men precis. Ja, jag nej, ingen. Nej, fan. Armar. Hur fortsätta? Ja. Eller vad gör du för ett anpass nu då? Just det, fan, ja, vi ska bäta om ju. Vi måste ju med. Har du med dig? Mm. Så då är vi tillbaka på gymmet. Jag och boysarna ska vi köra armar idag, eller hur? Yes, sir. Så vi tänker få göra lite roligt och inte bara ett jävla anpass. Så ska vi möta dem innan och efter. Se hur mycket pump man har fått, men även hur mycket i procent. Så är ni taggade? Ni yes, sir. Yes, sir. All right. Amen. Det här är lite pikerna. 39,2. Ja då. 39,2. Men det är... Vad tycker du om det? Han fick spänna länge dock. Nej, jag har känningar i högra. Ja, du har det. Högra. Ja. Okej, men då kör vi nummer 2 här då. Men det är samma igen. Okej, då ska vi se Mr. Eric. Eric. Så, vi tar runt här. Där har vi den. Så. Okej, spänner nu. Allt bra. Yes, sir. Kan jag se exakt 41? Yes, sir. Ser man det? Ja. All right. Då är det bara jag kvar. Sådär. Ska vi se här. Ja, men det är väl 40 kanske. Ja, jag skojar. 47 har vi. Sådär. My bad. Pump vi får. Så jag tänker första övningen blir någon typ tricep pushdown något sätt. Så let's go. Yeah, nu känns det. Thank you.
Kom igen, kom igen, kom igen. Pulsers, kom igen, hela vägen ut. Ja. Kom igen. Kom igen, kom igen. Björn. Ja. Här vill vi jobba nära kroppen och man ska tänka att hela stången ska spidra ner hit. Och sen när den upp, då ska du bara låta den följa med ungefär hit. Här ska du tänka att den här knoppen ska mot näsan så att du samtidigt drar bak armbågen så långt bak du kan. Ni ser vilken stor böjning det blir i armbågsleden då. Då jävla stretchar ni maximalt huset. Och sen här bara pang, boom ner. Squeeze en sekund. Samma grej upp. Och här rör vi mot näsan. Så det blir lite tänka, men det är jävla vad det var alltså. Look at that fucking bicep. Då kör vi. Kom igen, hela vägen. Kontrollerat nu sista. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Det var en grej jag glömde säga som, ni kommer göra, som gör att den blir tyngre än man tror. Man ska verkligen dra in armbågarna så nära kroppen också. Jag kom på det efter typ repetition 5. Då kommer det, då blir det väldigt fort, väldigt jobbigt. Ja, det. Det är min tur att luta. Jättebra. Snyggt, Macke. Gå till. Jag vet hur jag gör det sen. Kom igen, en sista nu. Lätt, Kobe. Kom igen. Ja, ja, nu kör vi sista. Där är jag. Kläm. Jävlar. Åh, Erik. Jag vet inte varför, men jag tycker typ Erik kan nog påminna typ om en John Cena typ med armarna eller så. Det är så jävla kul. Vänta ju efter. Åh, Erik. Fuck the pain. Kom nu. Snyggt. Ja. Hela vägen. Hela vägen. Kämpa. Snyggt. Sakta upp nu.
igen nu. Hon måste ju vinna. Börja möta mig då. Okej, ja. Vilken namn? Höger, möta höger sist. Ja, okej. Okej. Vilken, hur vill du stå? Jag vet inte. Så här blir det bäst. Nej. Okej. Hur är det då? Ser man det bra eller? Nej. Okej. Spänn. Ja, det är fel håll. Fuck. Så det är en ökning på 1,7 cm. Ja. Du hade 41 nu. Ja. Nu kör vi mackan då. 3,7? 1,7. Ah, ja, ja, ja. Men... du har 43,7. Ja, men då blir det ju 2,7. Vad står det? Vad står det? För du sa ju 43,7. Jag har ju 2,7 med det. Ja, ser du matten. All right. Då är det mackan som ska mäta. Ska du mäta? Du är bättre att mäta, så får du med. Okej. Vi såg ju hur det gick ner och fick mäta. Kom igen då. Kom igen då, Bobby. Fel håll igen. Okej, ta det ett håll. Okej, okay. Släpp, slappna av, slappna av. Är du redo nu? Ja. Då kör vi. Kom igen. Sådär, 43,6. Ja, det är jävla. Det är vinsten, det är vinsten. Kör vi då. Ja, nu är det fel håll igen. Vad fan. Så. Var vi uppe i gubbar? Är det 50 jag ser? Nej. Ja, 40... Sitta. 48 ungefär. Strax över 48,5. Frågan om man ligger rätt. Ja, så det är många som har mätt mina armar. Ja, men typ vi säger en centimeter där, whatever. Skogen är gärna vinnaren då? Ja, men det är mest på centimeter. Annars skulle jag behövt haft typ 5 centimeter. Största ökning, minsta armar. Vad har du svarat på den, Martin? Han ser störst ut. Nej, jag skojar bara. Nej, men den mackan är värdig vinnare. Bra jävla jobbat. Kul. Mycket jävligt kul. Mycket. Bra jobbat, Erik. Bra jobbat. Yeah. Oh.